Ökad kolinlagring i mark är en av de mest kostnadseffektiva klimatåtgärderna. Förutom att vara bra för klimatet så ökar det också den biologiska mångfalden. Och det bidrar till en bättre markbördighet. Det är en vinna-vinna-situation. I de nordiska länderna är det goda betingelser för samarbete omkring kolinlagring i jorden. Vi har liknande jord, vi har liknande klimat och vi har liknande klimamål och klimapolitik. Og ved hjælp af finansiering fra Nordic Forest Research, Nordic Ag Research og Nordisk Ministerråds arbejdsgruppe for klima og luft, diskuterer forskere i de nordiske lande, hvordan vi kan bruge skov og jord som carbon sink. Vi står her i den så kaldte gropen ved Borgeby Fältdagar, som er Nordens største fältmässa. Og her har vi möjlighet at se jorden i genomskärning och vi kan se de olika jordskikten och hur rötterna från de här grödorna letar sig nedåt. Marken, alltså bortsett ifrån växterna som växer på den, innehåller enorma mängder kol. Och om vi bara kunde öka kolinlagringen i marken lite så skulle det kompensera för alla våra utsläpp av koldioxid. If we only would increase it by 0.04% in all the soils of the world, we could take care of 6 gigatons of carbon that is being emitted every year by all of us, by industry, traffic and all the rest of it. Men vad kan man göra då? Jo, då finns det några åtgärder som vi har gjort en översiktsundersökning om och se vad är de viktiga faktorerna som påverkar hur mycket kol vi har i marken. Och framförallt så är det plöjning eller inte plöjning. Och där visar det sig att en reducerad markbearbetning där har en god effekt på att behålla mer kol i de översta typ 30 cm. Sen gäller det också att ha en täckt växtyta. För det är rötterna som pumpar ner det mesta av kolet. En tredje sak är då att man ska också lägga på organiskt material, skördrester, organisk gödning och så vidare. Det påverkar också. And there are very many measures that have been researched for decades now, showing that you can increase organic matter content, that is green manure, animal manure, household compost, and cover crops and certain rotations and all of that. So there's a whole host of methods that can be used. Det är viktigt att veta att en av de här sakerna hjälper inte, utan man måste göra allihopa för att komma upp till en nivå där vi kanske till och med lagrar mer kol än vad vi förlorar genom brukandet. So we've done about 10 years of research here in Norway on the topic of biochar, and the main benefit with this is that it doesn't disappear. The microbes and the fungi can't degrade it to the same extent as they can with compost or leaves or things like that. And it's also being investigated as a way of improving soil quality. But what we've found, especially in the temperate climates and the Nordic climates, is that the yield benefits are not really there for using large amounts of biochar. It's quite an expensive material. We need to find smart ways to use it so that it's affordable for farmers and that also gets a good boost for crops. Skogen är lättare att använda som kolsänka än jordbruket. Men utdikad torvmark bidrar till stora mängder klimatskadliga gaser. Metsät ovat tärkeä hiilinieluja. Suomen kaltaisessa maassa, jossa metsäpinta-alakin on tosi suuri, niin metsät sitoo jopa puolet meidän fossiilisista päästöistä. Meillä on toki maankäyttösektorilla myös päästölähteitä, että ei maankäyttösektori kokonaisuudessa ole pelkkää nielua. Maataloudessa tulee huomattavat päästöt sekä peltomaiden käytöstä että maatalouden tuotannosta, eläintuotannosta. Ja sitten myös metsäpinta-alalla on päästölähteitä, eli turvemaiden maaperä, ojitettujen metsätalouskäytössä olevien turvemaiden maaperä on päästölähde. Suometsien maaperä on päästölähde ja varsin suuri. Metsien hiilinielu olisi neljänneksen suurempi, jos näitä päästöjä ei olisi laisinkaan. Ja meillä on mahdollisuuksia vähentää niitä maaperän päästöjä turvemaan metsissä, eli suometsissä. Ja tällä hetkellä lupaavalta näyttää se, että metsissä siirryttäisiin erityisesti ravinteisilla turvemailla jatkuvapeitteiseen kasvatukseen. Ja elävän puuston määrää säätelemällä hallittaisiin se pohjaveden pinta niin, että ei tarvitsisi tehdä kunnostusojituksia. Eli pohjaveden pinta saisi nousta korkeammalle ja hajoava turvekerros olisi ohuempi, että päästöt pienenisivät.
Det finns alltså stora möjligheter för jord- och skogsbrukarna att bidra till att lagra in kol i marken och därmed hejda klimatförändringarna. Men det kräver ekonomiska förutsättningar och det bestäms av politikerna. Nästa film handlar om vilken politik som behövs för att kunna öka kolinlagringen i jorden.